När man frågar er vad som är mest intressant så kommer ju alltid det här högst upp. Alltså hur vi kittar och moddar vår stridsutrustning. Västen, selen, oket, plattbäraren, vad vi nu än har så att säga. Och det är inte så konstigt för att dels så är det ju en väldigt individuell fråga. Hur får du dina grejer att funka bäst? Och vad trivs du i? Vad känner du liksom är optimalt för att du ska kunna lösa uppgift? Men det är ju också kopplat till uppgiften. Så det är inte bara individuellt utan det skiljer sig säkert från uppgift till uppgift. Har du exempelvis en spaningsuppgift med lång förflyttning i snårig svår terräng, men då kanske fokus är vikt. Kanske inte ens har hög hotbild. Va? Har du å andra sidan en högre hotbild, kanske som oss i hemvärnet ofta har en skyddauppgift. Så du står stationär på en och samma plats och har ganska lite behov av rörelse. Ja, men då kanske skyddsnivån på din utrustning blir prio 1. Så att återigen, individuellt och uppgiftsrelaterat. Just det här är en Sneagle Squeeze Ballistic Vest 1.3. Och du hör ju på namnet att den har plats för ballistik. Så vi ska titta lite på hur inredningen i den här ser ut. Squeeze betyder att du har remmar här som du kan dra och justera i så att den kramar över kroppen och sitter så här tight och skönt. Så slipper grejerna fladdra omkring när du springer och rör på det. Du vill ju att en plattbärare ska sitta högt. Så här så att så du får skydd plattan framför de vitala organen. Va? Om vi börjar med att kolla på utsidan så är ju den klassisk. Va? Ett mollesystem som gör att du kan väva på dina prylar som du vill. Just den här konfigurationen är ju en ganska klassisk. Det är ju liksom fokus på de 3 stora. Ammunition, kommunikation och sjukvård. Sen har jag en liten sån här allt-i-allo-ficka här på sidan där jag kan ha skyddsglasögon, handskar, pannlampa, boresnake, lite sånt. Och en adminväska för anteckningsmaterial, mobiltelefon. That's it. Jag har 4 öppningar. Båda axelremmarna går att rycka på det här sättet. Och det kan ju vara väldigt bra i en omhändertagande situation exempelvis när man fort behöver få av skiten och komma åt någonting här inne. Va? Och sen har du snabbspännen på båda sidorna som du kan rycka upp så här för att ta av västen. Om vi kikar inuti så har vi såna här vadderade luftkanaler för att skapa bra ventilation så att man slipper svettas ihjäl. Det blir varmt ändå när man kramas in i en sån här historia. Om vi tittar in i västen då så kan vi se att här har vi plats för ballistiken. Jag har handlat ballistik, svensktillverkad ballistik från SPT Protection. Kan varmt rekommendera, helt grym kundservice. I min väst nu så har jag dels mjukpansar. Mjukpansar går runt hela då. Jag har mjukpansar fram, bak och i sidopanelerna. Den här mjukpansan är klassad 3A. Och det är den högsta nivån för mjuka skydd som går att köpa idag. Då. Det är för enhandsvapen, pistoler, 9 mm, 357, 44 Magnum, sånt där. Sen kan jag då lägga till fram och bak ytterligare ballistiskt skydd. Här kan jag lägga plattor och då har jag en keramisk platta här med skyddsklass 3. Och då pratar vi alltså helt plötsligt om 762 automatkarbiner och så. Just den här konfigurationen väger i runda slängar 9 kilo innan jag har fyllt på ammunition. Och då behöver man inte så mycket mer. En liten ryggsäck med vätskeblåsa, regnställ och kanske lite käk. Sen är man fit for fight. Pengarna då, det landar på i runda slängar. Om du tar västen, alltså fram, baksida och sidopaneler, inklusive den här ballistiken som jag har visat, inte fickorna nu utan bara västen, ungefär 16 000 spänn. Så det är ju typ 2 hemvärns årspremier. Kan vara värt att fundera på innan du blir aktiverad och står vid det där objektet och fundera på om du känner dig trygg nog. Gör som vanligt, bidra i kommentarsfältet med egna synpunkter, tankar, frågor, önskemål. Så fortsätter vi att snacka utrustning i syfte att förbättra vår förmåga. Vi ses!